prov. Det är den där lilla saken som lyser upp våra liv med sin färgstarka konsistens. Och när man gör ett prov så är passionen likadan som när man älskar med en GB-glassgubbe. Alla blir tjoma! Best Valentine's Day ever. Nej, men jag funderar lite på det här med prov och hur konversationen ser ut mellan en vanlig individ och ett NVG-barn efter att man har fått tillbaks det. Det är liksom, NVG-barnen ska ju vara de här lite smartare, lite klipskare, de här som är vass på tungan. Men det går fan inte ihop med hur de beter sig efter man har fått tillbaks provet. Då får du vända på bladet. Åh gud, jag klarar det. Åh gud, vad skönt. Ja, Vilja, hur gick det för dig då? G. Men det är skitbra, William! Nej, men jag är mest glad att jag klarar det bara. Det känns skönt. Ja, men det är ju huvudsaken. Fan, vad stolt jag blir! Hur gick det för dig då? Nej, men det gick sämst. Vad fick du då? Va? G? VG minus. Ja, det gick sämst för mig också. VG plus. Nej! VG plus, alltså, så jävla nära. Fan, vad jobbigt! Nej, högst jag har fått i VG. Men det är ju skitbra, Vilja. Ja, alltså jag blir faktiskt skitstolt. VG är kanske hur bra som helst. Jag blir så frustrerad, jag vill bara kasta min miniräknare på en krukväxt. Varför kan man inte bara ta ut pinner ur röven och bara liksom prata ärligt och straight up? Så här ligger det till. Men William, skulle du vilja trösta att rimligt av havrekex för att jag är så jävla mycket bättre än dig? Att få ge på det här provet, William, är som synonymt med att hata svartskallar. Om detta och den på romartiden skulle du avrättas genom att hängas från din egen balkong. Du smutskastar mig bara genom att vara inom en 10 meters radie ifrån mig. Bara att sitta här och prata med dig gör att jag får lägre självkänsla och känner mig som en hemlös. William, om jag hade chansen skulle jag döda dig. Rest in peace, William. Fy fan vad du är ful och dålig. Det här med att fulan skulle kunna vara smarta på insidan förstör du, för du är både oattraktiv och dum i huvudet. Och om du har riktigt tur så kan du bli prostituerad i alla fall. Verkligen. Nej, nej, Henke, tänk dig William i framtiden med en partner. William, ät spyan, då får du äta något som är på samma nivå som dig i alla fall. Men vad gulligt, han låtsas att han inte är på vad vi spya. Det luktar bulimia. Lägg av, vad fan, där gick du fan för långt. Klandra honom. Ja, tack Henke. Jag menar, vad fan hade du gjort om du hade haft godkänt i historia liksom? Eller så fortsätter vi bara som vi alltid har gjort. Det känns banne mig tryggast idag att bara fortsätta ljuga. Men det är ju skitbra, William.